Malman Tower Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha ready for east departure at runway 1. Dayer Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha cleared for takeoff runway 1 east departure approved. Cleared for takeoff runway 1 Dayer Golf Sierra Alpha. Välkomna till Malmen och Linköping. Dagens uppdrag är att vi ska flyga några Saab-anställda från Malmenfältet till Skavsta och Stockholm. Det är möjligt att det bara blir en mellanlandning i Skavsta och att vi fortsätter uppåt, men i alla fall så har våra passagerare specifikt begärt att de vill se Linköping, Norrköping och om möjligt, vilket jag inte kan lova i dagsläget, även Södertälje. Så vi kommer att påbörja start och röra oss upp mot fältet. Det är lagom molnigt här i Linköping just nu. Så vi kommer att stiga fort med det här planet. Och vi kommer att försöka ge våra passagerare en så bra tur upp till Skavsta som möjligt. Fäller upp ställ. Vi glömde visserligen klaffarna där. Det var slarvigt av mig, men det går inte att göra någonting åt just nu. Det är lite sent att tänka på den saken. Således har vi lämnat Malmen bakom oss och vi befinner oss just nu över Linköping. Malmen har vi precis där bakom oss och det ser faktiskt rätt trovärdigt ut jämfört med hur det såg ut senaste gången jag var där. Det var ett tag sedan, 2016 om jag inte missminner mig. Men själva området ser ändå rätt trovärdigt ut även om det är ett fält för försvarsmakten. Så jag antar att de inte kan göra det riktigt helt hundra. Även om väldigt lite i Microsoft Flight Simulator är just helt hundra när man väl går ner och tittar på det på låg höjd. På hög höjd däremot så ser saker rätt helt okej ut. Vi har Saab-flygfältet där lite längre bort. Och Linköping stad nedanför oss. Jag tror också att det är universitets... Nej, det är det nog inte. Vi närmar eftertanke. Jag försöker hitta universitetsområdet och se vart Närcon är någonstans. Men jag verkar inte ha någon vidare tur i att hitta det just nu. Verkar dessutom som jag överkompenserade lite på trimmen. Så vi kommer att flyga rakt över Saab-fältet. Kommer att dra ner lite på gasen där också och ta en närmare titt på Saab-fältet. Och sen så kommer vi fortsätta en så gott vi kan rak inflygning mot Skavsta. Och som sagt, om möjligheten ges så ska vi också försöka ta oss förbi Södertälje och Norrköping. Det borde inte vara några problem, utan i sådana fall så handlar det mest om att visuellt bekräftat att vi befinner oss i närheten av Norrköping, alternativt bara följa motorvägen här nere som jag är rätt säker på kommer leda oss till Norrköping förr eller senare. Men det verkar som att vi hittills får fortsätta och njuta av Östgöta rymden som den en gång kallades. Vi tänker också ta lite mera höjd så att vi inte besväras av eventuella lågflygande vandaler. Just det här planet har faktiskt blivit en av mina favoriter för lite längre flygningar. Det är snabbt, det är lättfluget.
det har en bra cockpit. Om jag fick ett plan i verkliga livet som jag kunde flyga utan problem och hade pengar att flyga och allt det där, skulle jag nog välja det här. Jag skulle nog göra det lite snyggare, men alltså, du kan ju flyga till större delen av Sverige med ett sånt här plan i alla fall. Så. Eller kanske en kortare flygning över till andra sidan Östersjön. Borde inte vara några problem alls. Tror jag i alla fall. Vi borde vara okej. Jag ser någonting där framme i alla fall, men jag tror inte vi har kommit tillräckligt långt från Linköping för att det ska vara Norrköping. Jag tvivlar mycket starkt på att det vi ser där borta är Bråviken. Jag önskar jag kunde zooma ut den här kartan lite, så vi får istället gå till VFR-kartan. Så zoomar vi ut den. Vi är inte riktigt nära ännu. Vi har flugit kanske en tiondel av sträckan. Och Norrköping borde ligga vid Bråviken. Här ungefär. Om jag inte är fullständigt superdålig på allmän geografi. Vi kan i och för sig zooma in här också. Så får vi se här att här har vi antagligen de två fälten som kännetecknar just Norrköping. Och det här ser ut som Kolmårdsbacken, så jag misstänker att vi ligger rätt i kurs i alla fall. Det ska i alla fall bli intressant att se staden från luften. Hittills så verkar det dessutom som vädret inte riktigt ser ut att vara på vår sida här. Men vi får hoppas att det inte åtminstone börjar regna eller någonting annat som stör ut vår flygförmåga allt för mycket. Enligt VFR-kartan börjar vi komma in över en stad här nu som jag misstänker är... Ja, det här måste vara Norrköping. Alltså, jag känner igen vissa delar av stadsbilden. Och hela grejen med Bråviken stämmer också. Så ja, vi befinner oss nog över Norrköping här. Ser helt okej ut. Vi kan ta en liten sightseeingrunda. Jag tror det är Kungsfältet som ligger rakt fram och Bråvalla som ligger i synfältet nu. Vi kan ju försöka göra så här. Nej, vi täcktes över av vingen, men Bråvalla ligger i alla fall här nere. Och det är väl ungefär så mycket som jag kan om just Norrköping. Det verkar dessutom som det finns en hel del moln här. Så för att Greeny och de andra i baksätet ska få en ordentlig sightseeingtur, så får vi nog minska lite på höjden och undvika att allt för aggressivt flyga in i Kungsfältets område. Det kan ju trots allt vara någon som startar eller landar där. Så mindre kursjustering ut över Bråviken. Norrköping ser ju faktiskt helt okej ut. I alla fall från den här höjden, men det kommer också av från en person som inte varit i Norrköping på speciellt länge. Har visserligen haft ett landställe här i närheten,
Men även då vi hade det landstället så var att åka in till Norrköping faktiskt en relativt ovanlig företeelse. Än mer förvånande var faktiskt det att åka in till Kolmården var en ovanlig företeelse. Trots att vi var där nästan varje sommar så kan jag bara minnas att vi var på Kolmården en eller två gånger. Och det känns lite konstigt här i efterhand, men naja. På tal om Kolmården så borde vi ha det snart åt det här hållet. Vi ska se om vi kan hitta kollegorna där. Men jag har egentligen inga större förhoppningar om att Kolmården har gestaltats korrekt. Så på det får vi nog bara hoppas på det bästa. Vi ligger lite fel i kurslinjen över Bråviken, men det kan jag leva med. Jag tänker helt enkelt följa E4 E20 här från och med nu och inte förlita mig lika mycket på navigationssystemet. Navigationssystemet kan få ta oss till Skavsta sen. Men jag tänker nog följa den här vägen, ta en titt på Nyköping och de områdena sen helt enkelt. Mindre nosjustering och vi kommer in över Södermanland. Någonstans där nere så borde fält Björkvik finnas. Lite intressant att man fortfarande har kvar Björkvik som fält i Flight Simulator. Vad jag vet så används det inte som ett aktivt flygfält längre, även om det en gång var en krigsbas för det detta F-11 Nyköping. Men jag behöver nog få in mina bäringar lite först också. Att försöka hitta Kolmården tänker jag nog inte göra. Jag tror att vi bara skulle flyga över en massa träd. Därför att jag misstänker att Kolmården är lite svår att se från den här höjden i alla fall. Men det finns någonting jag eventuellt kan ta en avstickare för, så är det ju då fält Björkvik. Och jag tror att fält Björkvik är det vi kommer ha här framme. Så jag ska se om vi kan göra den där lilla avstickaren. Ta en titt på fält Björkvik och byn runt omkring helt enkelt. Någonstans här nere ska även en ort som heter Stavsjö finnas, med ett Stavsjö värdshus. Men då behöver vi också titta på gamla E4, vilket är den här vägen. Och jag misstänker att vi kanske inte har så stor tur med det. Jag tror att vi borde ha Björkvik rakt framför oss. Japp. Det där lilla området ser ut att vara Björkvik. Så då så ska vi helt enkelt se om vi kan hitta Folkets hus där nere. Det verkar inte så. Lite förvånande. Björkvik har modellerats väldigt väl. Men då ska vi helt enkelt försöka svänga mer åt det här hållet. Och följa den vägen och se hur närområdet ser ut. Om vi kan hitta mitt gamla landställe i Virå. Jag har egentligen ingen förhoppning om att kunna hitta Virå på den här kartan. Om jag får vara sådan. Ingen förhoppning alls faktiskt. Det kan vara en sån grej jag helt enkelt får göra vid ett annat tillfälle. Men just nu så verkar det mest som att det bara finns skog och några mindre sjöar här. Vilket i och för sig är väldigt korrekt för området, men kanske inte sådär jättekorrekt om man faktiskt vill försöka få sig en översiktsbild över hur allt ser ut. Jag får helt enkelt återkomma till Virå-området och Björkvik vid ett senare tillfälle.
och se om jag kan få någon bäring på allting tills dess. Vi fortsätter helt enkelt längst upp med vägen och de orter som finns där omkring. Vi kommer lägga på gasen lite och försöka stiga lite så att vi återigen håller en rimlig höjd. Jag ser ett fält där framme. Jag vet faktiskt inte vilket det är, men det skulle kunna vara Skavsta. Inte för att jag tror att det är det, men oavsett vilket så befinner vi oss förvånansvärt nära kusten här och det tyder på att vi kan befinna oss närmare Nyköping än vad jag tidigare trott. Enligt navigeringssystemet så ska fältet som ligger där borta vara Skavsta. Men jag fick en begäran om att flyga via Södertälje, så då tycker jag att vi försöker att göra det. Jag är mycket intresserad att se om de har modellerat den stora järnvägsbron vid Södertälje rätt, men jag har egentligen inga förhoppningar om att så är fallet. Vi fortsätter dock på rak kurs så att vi kan försöka få syn på själva Nyköping. Jag tror att det ligger antingen här eller här. Så vi får helt enkelt fortsätta på invald kurs. Och helt enkelt hålla utkik nedåt. Vädret har i alla fall blivit avsevärt mycket bättre. Solen skiner, alla är glada. Förutom de som tycker att det är väldigt varmt i kabinen. Men förhoppningsvis så finns där AC som gör resan avsevärt lättare för alla och en var. Jo då, det här ser mycket väl ut att vara Skavsta. Ligger lite undanskymd sådär. Och om jag kommer ihåg min geografi rätt så är det Nyköping vi har rakt framför oss. Helt enkelt därför att Nyköping ligger generellt rätt nära vägen. Så det här kan sannoliken bli intressant. Ska bara stå av headtrackingen lite så att vi har mer kontroll över kameran i sightseeingläge. Jo då, där nere har vi Nyköping. Jag ser inte riktigt Nyköpingsbro någonstans. Eller jo, där nere har vi faktiskt Nyköpingsbro. Precis nedanför oss. När jag var barn så kallade vi det Nyckeln och vi gillade att stanna där. Jag vet inte riktigt varför vi gillade att stanna där. Men det gjorde vi i alla fall. Det brukar finnas en klock där för er som är gamla nog att komma ihåg klock. I sådana fall, grattis på 30-årsdagen. För att det är ungefär så gamla ni behöver vara för att komma ihåg klock. I alla fall originalversionen som ägdes av svenska staten och hade Bamse i sina boxar. Det var ingen som åt på klock för övrigt. Jag kommer inte ens ihåg om hamburgarna var goda eller inte. Jag kommer bara ihåg att ingen åt där. Det var inte coolt att äta på klock. Således, vi har precis passerat över Nyköping. Och färden upp till Södertälje borde vara tillräckligt kort nog för att den inte ska vara allt för störande innan vi återvänder och flyger in Skavsta. Vi har också Östersjön där borta. Mycket trevlig utsikt. Också väldigt intressant att det i princip saknas skärgård här, utan det är i princip raka vägen ut på kusten med bara en massa små öar lite här och var. Så helt enkelt så får vi avverka nästkommande sträcka så gott det går. Det kommer bli lite tråkigare här eftersom Nyköping och allt sådant var så nära varandra. Så vi får helt enkelt hoppas på det bästa. Se om vi kan få det här att flyta på ordentligt. Jag ser i alla fall inget spår av Gnesta. Men vi kan ta en titt på VFR-kartan och se vilka andra fält som ligger här uppe. Jag skulle misstänka att med tanke på att vi har en massa signaturer här uppe
så tror jag i och för sig att Södertälje ligger någonstans. Alltså, eller sagt, hitta Södertälje kommer inte vara problemet. Vi behöver egentligen bara hitta Södertälje kanal. Och det kommer vi att göra så länge som vi bara följer E4 uppåt mot Stockholm. Men det gäller ju också att det ska vara en intressant flygning. Det kan också vara så att vi helt enkelt bara fortsätter hela vägen upp till Stockholm och landar på Bromma istället. Jag menar, våra VIPs ska ju ändå till Stockholm. Jag vet inte riktigt varför de ville bli flygna till Skavsta i början. Men det kan mycket väl vara så att vi flyger dem hela vägen upp till Stockholm. Lite beroende på när vi når Södertälje. Jag tror inte vi har flugit så mycket över Botkyrka. Så att i det här fallet så vore det nästan trevligast att flyga dem ända hem så att säga. Så att de slipper flygbussen så att säga. Jag menar, det här är ju tillräckligt mycket av en flygbuss. Jag tror att vi kan ha någonting som ser ut som Södertälje lite längre fram, men jag är långt ifrån säker. Det är bara en gissning att det där kan vara någonting som liknar Södertälje kanal, men vi får som sagt se. Vi ökar lite på gasen så att vi kan fortsätta, och vi ska dessutom ta ner nosen lite så att vi inte fortsätter att stiga allt för okontrollerat. När vi närmar oss Södertälje så är avsikten att vi kommer att sjunka lite så vi får en mycket bättre sikt över orten. Jag tycker mig se spåret av en större trafikplats där nere. Så det här kan bli intressant. ESTR. Vi ska kolla vad det är för fält. Ja, det stämmer ju inte. Jag får upp Ljungbyhed här. Men Ljungbyhed ligger inte där i närheten. Jag ska se om... Just nu så ska vi... Det är förresten bara E4 det här och inte E20. ESTR. Vi ska så... ESTR Airport. Sådär. Det enda jag får upp, det är Bromma på det, intressant nog, men och nu får jag inte upp någonting alls. Ja. Någonting är det i alla fall. Vi ska inte låta oss distraheras, utan vi ska helt enkelt följa E4 upp och försöka låta den mötas med E20 helt enkelt. Så fort som vi hittat mötespunkten mellan E4 och E20 så har vi också hittat Södertälje. Justera trim lite. Och försöka vara försiktig så vi inte har allt för hög angle of attack heller för den delen.
Sådär ja. Då fungerar det. Jag tror jag ser Södertälje där nere. Det här borde vara Södertälje. Om jag inte har helt jäkla fel. Jo då, det där är nog Södertälje. Södertälje kanal och allting sånt är väldigt synligt. Så vad vi ska göra nu, det är att vi ska ta oss in lägre. Vi ska sänka lite på gasen. Och så ska vi gå ner och ta en närmare titt på Södertälje. Vi flyger lite för snabbt här. Sjunker lite för snabbt. Vi ska sänka farten lite. Och oklart varför den protesterar över landningsställen. Men vi ska som sagt gå ner och ta en titt på Södertälje. Jag försöker att minska motoreffekten samtidigt som vi tar en titt på Södertälje. Här har vi då bron. Och då har vi alltså pendeltågstationen här. Och själva Södertälje stad ligger då här nere. Med Sydpolen här och Tom Tits ungefär här. Om jag inte är fullständigt obevandrad i allt vad Södertälje heter. Så tanken är nu att vi ska försöka sänka vår flyghöjd och ta en titt på Södertälje lite närmare. Men helst utan att förvandlas till ett stuckaplan i processen. Jag kommer mycket väl ihåg när Eriksdalsbadet inte hade öppnat och Sydpolen egentligen var Sveriges enda äventyrsbad. Eller inte Sveriges enda, förlåt. Det var oerhört arrogant att säga så. Stockholms enda äventyrsbad. Det är i alla fall det som jag kommer ihåg. Att åka till Sydpolen, det var lyx. Det var trevligt och det var en lång jäkla resa. När Eriksdalsbadet öppnade så spenderade jag faktiskt förvånansvärt mycket tid där. Det låg bra till för mig och mina polare. Jag bodde så jävla långt bort från skolan. Och så var det med resten av kompisgänget också. Så vi gick väldigt ofta till Eriksdalsbadet. Och Sydpolen föll lite i glömska på det viset. Så vi befinner oss nu väldigt lågt över Södertälje kanal. Jag tycker att de har gjort ett bra jobb med broarna här. Den stora järnvägsbron över Södertälje verkar de dessvärre inte ha gjort ett lika strålande jobb med. Jag skulle verkligen vilja ha ett par luftbromsar. Där har vi dessutom husvagnsförsäljaren som ligger precis vid bron där. E4, E20 ser dessutom ut att vara lite klumpig emellanåt. Jag undrar också varför vägarna är så gröna. Det stör mig att de är det. Det hade varit mycket trevligare om de inte hade varit det, så att säga. Så, då återtar vi motorkraft. Verkar som vi dessutom har snubblat över en racerbana, en speedwaybana på något vis där. Men jag tror att vi helt enkelt gör våra passagerare tjänsten att flyga dem ända upp till Stockholm. Så vi låter dem inte stanna i Skavsta. Vi kommer dessutom, visserligen så heter det Stockholm Skavsta, men de hade egentligen bara begärt flygning upp till Stockholm.
Och då är det nästan lite elakt att släppa dem i Nyköping. Varför Skavsta överhuvudtaget heter Stockholm Skavsta, det har folk ställt sig frågan. Men sanningen att säga så skulle jag inte tro att Skavsta ligger så mycket längre från Stockholm än vad till exempel Arlanda gör för den delen. Så. Tror det har dock att göra med att Skavstas trafikmängd skulle lika gärna kunna betjänas av Bromma istället. Det är bara det att Bromma är ett aningen dyrare ställe att flyga ifrån. Jag har bara flygit från Bromma en gång i mitt liv. I alla händelser, vi befinner oss just nu lågt över Botkyrka. Och om jag inte har helt jäkla galet lokalsinne här nu, så borde vi befinna oss lite över Salem. Kanske rent av på väg mot Tumba. Men det är lite oklart. Det finns också möjlighet att Tullinge flygplats ligger här omkring, men dit ska vi inte. Så jag tycker vi ser någonting av avstånd där. Det kan vara Globen. Men Globen har å andra sidan redan tagit en titt på. Så det vi behöver inte riktigt ta en titt på Globen igen. Så spännande är inte Globen. Vi ökar farten. Och tar helt enkelt in söder, de söder. Där har, det där måste vara Tumba. Det där är definitivt Tumba vi har där nere till höger om planet. Det är utan tvekan Tumba. Jag känner igen infartsvägen. Här är pendeltågstationen. Här är centrum. Mina kusiner bor där någonstans. Backen ser lite annorlunda ut härifrån. Men jag har hittat mina kusiners hus. Eller sagt, min mosters hus är det vid det här laget. De flesta kusinerna har flyttat ut. Kan jag säga att hon har fått en rejäl uppgradering i Flight Simulator i alla fall. Men vi tar vändan runt. Och sen så fortsätter vi helt enkelt upp mot Stockholm igen. Jo då, jag kan se Globen där borta. Vi kan använda Globen som en brytpunkt för inflygningen. Och helt enkelt fortsätta över de orterna. Tullinge ligger åt det hållet. Men som sagt, vi ska inte till Tullinge. Det skulle bara ta tid för våra passagerare att fixa en taxi därifrån in till huvudstaden. Så det bästa av allt blir helt enkelt om vi försöker ta det här planet. Jag har glömt bort vad den här skidbacken heter. Men den brukar inte ha konstsnö i alla fall. Så mycket kommer jag ihåg om den. Där får vi hålla koll på trafiken runt om huvudstaden. Det brukar vara en hel del trafik. Och det är ingen vi vill bråka med. Utan vi får helt enkelt hitta vår pattern. Vi snackar inte med Malmö Center hittills. Men vi kan nog... Bromma ska vi anropa. Bromma Tower. Och vi ska begära en full stop landing på Bromma. Bromma Tower Day or Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha is 7 miles south with Yankee to land. Day or Alpha Sierra X-ray Golf Sierra Alpha Bromma Tower. YLF traffic runway 12. Altimeter 29er decimal 86 with 105.10. ETS Bromma flyger vänster runway 12. Tar lite mer höjd. Och använder som sagt
Globen som främsta brytpunkt när det kommer till landningen. Vi kan också slå på headtrackingen igen. Så att vi har den redo inför landningen. Det här kan vara årstafältet vi hade där nere, men jag tror inte det. Det känns bara som att det låg för långt bort från... Ja, vi har i alla fall trekanten, och eller sjön trekanten åt det där hållet. Tillsammans med Mälaren och Årstaholmar. Vi kommer in här över Skanstullsbron och Skanstull. Och inflygningen mot Bromma kommer vara enkel med en kort sväng in över City och Kungsholmen. För en mer exakt överflygning av Stockholm så rekommenderar jag helt enkelt att ni tittar på videon som heter Stockholm Tour som finns uppe på min kanal. Vi flyger också över Saabs showroom lite om ungefär 30 sekunder här nu. Så de kan få se sitt kontor från luften. Så svänger vi helt enkelt in över Kungsholmen. Och ser således Bromma flygplats i där borta. Och... Det innebär att den här flygningen börjar lida mot sitt slut. Vi ska bara få oss själva in i pattern över Kristineberg och Alvik och Traneberg så att vi ligger rätt. Vi fäller ut klaffar, vi sänker, vi trimmar ner, vi ska snart också sänka våra landningsställ. Och så har vi Ulvsunda sjön där borta och Traneberg och Huvudstabron där. Navigation stämmer. Bromma approach. Vi kommer in. Vi får akta oss för husen. Lite hård landning, men det får funka. Bromma är tydligen lite sura på mig. De tyckte att jag borde ha snackat mer med flygledartornet. Men vi ursäktade oss med att banan var trots allt var fri. Och att vi kom in... Ja, vi har... Så, då har vi kommit till full stopp och passagerarna får helt enkelt stiga ut ur planet.